Hörde du, stopp här en stund. Olof Palme. Nej, men Ingmar Bergman, så trevligt att råkas. Oh, så här sent en fredagkväll. Jo, vi har varit på bio, så det, jag och Lisbeth här, vi såg en riktigt spännande film som heter Bröderna Mozart. Du, ja, Palme, hör du. Jag har en idé till en kolossalt bra film här. Hur du, jag tänkte så här, hör du, om du går med på det, att vi här och nu ikväll skulle iscensätta din egen död, förstår du? För hela svenska folket. Nej, men vad säger du? Och tanke, förstår du? Det är den att du har fått AIDS av någon älskarina i Frankrike. Det låter otäckt. Visst, och detta är en fullständig skam och katastrof för dig och ditt rykte och ditt namn. Va? Så du vill fly innan det är för sent. Va? Så du iscensätter din egen död här och mördaren kommer undan, förstår du? Nej, men vad säger du? Vi gör det här nu här. Här och nu gör vi det här. Vi spelar in det på en gång. Som en slags teater, va? Och scenen, den är här nere, va? 30 meter bort, förstår du? Vilken faslig historia. Nu ska vi gå hem, tänkte vi. Jag och Lisbeth här. Det har varit en lång dag för oss båda. Märkliga förehavanden sent på kvällarna, de är verkligen charmerande.